Känns det att det är nära nu? Att det är 2 dagar kvar? Ja, men det gör det verkligen. Nervositeten börjar ändå krypa sig på. Och nu har man hunnit se några matcher i mästerskapet och nu vill man själv bara kliva in i turneringen. Så det är väl lite där man bara väntar på och går och längtar efter. Så ja, det känns otroligt kul. Hur säker är du på att få starta? Nej, men inte alls. Jag tycker att konkurrensen är väldigt stor i laget och många som gör det väldigt bra på träningen och hela tiden visar att de vill spela. Och det blir viktigt för mig också att visa att jag gärna vill vara med och spela, men säker är jag inte på något sätt. Hur känns formen då? Berätta. Jo, men ändå bra tycker jag. Jag känner mig ändå pigg på träningen och känner ändå att jag orkar springa mycket. Jag vill ändå vara en spelare som springer väldigt mycket i hög hastighet och orkar springa mycket i djupled, och det tycker jag ändå att formen känns ändå ganska bra. De matcherna jag fick i Linköping innan jag kom hit känns ändå viktiga för att jag ska kunna stå här och ändå känna att formen är okej. Snabbheten finns där. Det tycker jag väl ändå. Det är lite av min styrka och vill spela mycket på just snabbhet. Så den hoppas jag finns där. Och självförtroendet, lugnet? Bättre skulle jag säga. Det växer hela tiden och trivs otroligt bra i laget. Och det är en väldigt stor hjälp att ha lagkompisar runt mig som jag trivs väldigt bra och vi kan höja varandra i det. Så ja, självförtroendet det växer. Avslut, hur mycket har ni fokat på det, finslipat på det? Det blir väl individuellt lite vad man känner. Jag har försökt att ta tillvara på de tillfällena som vi har fått efter träningen och köra lite individuella avslut och sådär. Så. Känner ni att det är det som saknas, alltså att försvarsspelet sitter men att det är offensivt, eller är det något som har målats upp runt omkring? Svårt att säga. Kollar man på våra senaste matcher så skulle vi säkert kunnat gjort lite fler mål, men det blir vår förhoppning nu att vi kan få till det under mästerskapet, och så här i VM så är det klart att vi inte får lika mycket chanser som i tidigare matcher kanske, utan här blir det tuffare och då blir det extra viktigt att sätta de chanserna vi får och att vi ska kunna skapa tillräckligt mycket för att göra mål. Chiles svagheter och vad det innebär för dig? Vi ska prata nu om Chile nu, men det vi har pratat om fram tills idag är väl att det verkar som att de spelar ganska centralt och att vi kan utnyttja vårat kantspel och att de ofta släpper väldigt mycket yta på kanterna. Så för min del så skulle det väl vara viktigt att hålla mig ganska centralt ändå för eventuella inspel och inlägg. De har en väldigt bra målvakt. Ja, absolut. Nu vet inte jag jättemycket om henne, men det blir väl någonting man får prata med Hanna Glas om. Och om inte annat. Annars blir det väl med Anders som vi har här i laget. Få höra med Hanna just om de var avsluten. Var ska de sitta? Ja, jag får kolla det med Hanna som sagt och se vad hon har för svagheter. För där känner jag inte att jag har tillräckligt mycket koll än. Hur kul ska det bli det här? Det är otroligt kul. Man går ju bara och längtar nu på att vi ska få in det där våran turnering, och ser ju otroligt kul ut när man kollar på de andra matcherna. Och bra matcher, bra snygga mål så det ska bli otroligt kul att få in det här mästerskapet om 2 dagar. Känslan? En otroligt rolig och spännande match som vi har framför oss. Det är lite de här matcherna som man på något sätt vill spela hela tiden, och ett bra test för oss att se både när det kommer till hur vi kommer prestera och även resultat. Så det är en rolig match. Och helt annat än ni har förberett er för de andra 2 som ändå hade gemensamma nämnare. Nu kan det ju bli åka av. Ja, troligtvis så kommer väl vara en liten annan matchbild än de som vi har haft de här 2 tidigare matcherna. Så det blir ju att försöka analysera USA så mycket som möjligt, men också fokusera på det vi vill göra i spelet. Så en tuff uppgift såklart. Hur sugen är du på att spela? Alla är såklart väldigt sugna på att spela en sån här match, och även jag såklart. Så jag försöker att göra mig redo för att eventuellt spela, och så får vi se. Men det skulle såklart vara otroligt kul. Hur var känslan efter förra matchen där du inte spelade? Men den var bra. Jag hade kanske inte tydligt nog fick fram att jag hade en bra dialog med Peter inför matchen, och
förstår verkligen läget. Det är en tuff konkurrens i laget och finns också olika spelartyper i det här laget som behövs och jag tycker att det är väldigt bra och det fick vi fram förra matchen. Så men det är bara att acceptera läget och lita på att Magnus och Peter tar bra beslut och sen försöka göra så bra som möjligt om man får chansen igen. Men ja. Hur passar just din spelartyp mot just USA då? Svårt att säga, men skulle väl säga att kanske framförallt snabbheten och mitt djupledsspel skulle vara de största styrkorna i en sån match mot deras backlinje. Och, så, ja. USA har ju själva roterat en hel del och vilat spelare för att just ha kanske de bästa, mest fräscha på plan mot Sverige. Kan du se det så? Tror du att liksom, har ni en dialog där du vet vad planen är för just dig? Men det är en dialog som ändå stannar mellan mig som spelare och Peter som förbundskapten. Men jag tycker ändå att det var en bra dialog och den uppskattar man såklart att ha med sin tränare under ett mästerskap. Och den är otroligt viktig just när det kommer till kommunikation. Känner du att du har spel i kroppen nu? Eller hur känner du om du skulle få spela från start? Nej, men jag känner mig redo. Tycker ändå att det känns bra på träningarna och känner mig ändå pigg skulle jag säga. Ja, nu är det ledig idag men hade jag hoppats att det nästan var träning idag. Och generellt då, nu är det ju kanske en sån där match där de här chanserna måste sitta. Hur känner ni alla kring det? Nej, men så är det väl absolut och kanske om man har pratat om att man kanske inte har får så många chanser i de andra matcherna, så är det här kanske ännu tydligare att här kommer det nog bli väldigt få chanser. Då handlar det om att ha skärpa i avsluten definitivt. Känner ni någon stress kring det? Nej, det är egentligen ingenting som jag försöker att lägga fokus på, utan tycker att det viktigaste hela tiden är hur vi presterar som lag och kan vi gå ifrån matchen och känna att vi har gjort en bra prestation och även fått med oss resultatet, så är det där man får fokusera på. Men som anfallare så vill man såklart alltid göra mål och det är alltid tråkigt att gå av planen mållös, men ibland får man försöka tänka på att det finns saker som man kan ha gjort under matchen som kan ha varit viktiga för laget ändå och försöka att vara rättvis mot sig själv på det sättet. Mot just USA, kommer det handla mycket om kontringsspelet, om fasta situationer? Ja, mycket möjligt. De är ju ett otroligt starkt lag på många sätt och så där kan det nog bli viktigt för oss att använda oss av kontringar, men också försöka att hitta andra saker i vårt spel som vi kan ta med oss. De är en grupp full av självförtroende som amerikanskor ofta är. Ja. Känner ni att ni också är det? Liksom, är ni alls hämmade av att möta dem? Självklart ska vi ha stor respekt för att det är USA vi ska spela mot och det är en stor nation och de har visat under flera år vilket starkt lag de är och i alla möjliga olika mästerskap, så självklart ska vi ha respekt för det, men också någonstans ta med oss att vi är ett bra lag och klarar av att spela mot bra motstånd vi också och försöka att ta med oss det in i matchen och försöka spela med självförtroende. Hur sugen är du på spel? Väldigt sugen såklart. Det är de här matcherna som man längtar efter och drömmer om att få spela. Asllani får med sig bollen och mottagningen är alldeles på utomordentligt dessutom. Här kommer Kosovare Asllani, siktar på Stina Blackstenius. Här är Blackstenius före alla andra och Sverige leder! Sverige leder med 1-0 och Stina Blackstenius som inte har gjort mål. Ja, sen VAR infördes är målskytten efter 12 mållösa matcher efter Kosovare Asllanis läckra framspelning. Och i en match kliniskt ren från målchanser så här långt så är ju ett 1-0-mål nästintill mer värt än 5 stjärnor i kanten. Sverige leder åttondelen i Paris. Stina Blackstenius. Ett helt underbart mål. Och Gerhardsson som verkligen har gett Blackstenius förtroendet att spela. Bra brytning av Rubensson, sätt igång den och Asllani vet redan vad hon ska ta med sig bollen. Lura Buchanan, spela precis när hon ska. Blackstenius kommer ju och där går hon på den här instinkten som vi har sett tidigare. Vi har sett henne förut göra mål i de här lägena. Den passningen är en god bit.
Ja, den är fenomenal, just tajmingen. Och jag tror också att Asllani vet att Buchanan är på väg i kapp. Hon är extremt snabb också. Hon släppte den just innan. Förtroendet och som du tar det. På det där sättet som du ska göra målen också. Så rakt och självklart. Ja. Nej, men det är väl ett lite typiskt Stina-mål faktiskt. Det är ju precis de bollarna jag gillar att gå på. Och äntligen så får jag utdelning i löpningen och i avslutet. Så ja, fantastiskt skönt. Du har väntat så länge på att få göra landslagsmål nu och så kommer det en sån här match. Ja, nej, men det är alltså alldeles fantastiskt. Och som jag har väntat på det här målet och att få göra det i en sån här match. Och, ja, nej. Passningen var det inget fel på heller. Nej, så bra. Det var egentligen bara för mig att löpa på den och kom lite i offside-position först, men Koster tar fram den några meter och hinner jag rätta till positionen och kommer ganska bra till bollen. Så ja, en otroligt bra passning såklart. Vad betyder det här för självförtroendet framåt nu då? Att det lossnar för dig? Nej, men jättemycket såklart. Det är någonting som jag kommer ta med mig personligen, men det viktigaste är ju trots allt att vi har tagit oss vidare. Det är det som verkligen betyder någonting och det här var jag verkligen ett steg på vägen, så det är bara att fortsätta köra nu. Varför vann ni? Ja, men det blir någonting som vi får analysera, men jag tror verkligen på det här laget och det som vi håller på med och jag tycker att vi gör en otroligt bra insats idag. Jobbar otroligt hårt för varandra och ja, det ska vi fortsätta göra. Grattis. Tack. Hur många smsade du i din telefon och hur lång tid tog det innan du kunde somna? Nej, men det var såklart lite meddelanden att läsa igår och otroligt kul att känna att det är så många som följer och att det är många som visar sitt stöd. Så betyder såklart otroligt mycket att få så mycket positivitet efter den här matchen. Och självklart blir det också svårt att somna efter en sån här match och komma till ro. Det är ganska svårt. När man ligger där i sängen då efter att ha gjort det enda målet i en helt avgörande match här, hur känner man då? Är det liksom svårt att ta in och smälta? Ja, men det är ju. Det är så mycket som händer och så mycket på en och samma gång och mycket känslor att ta in, så det är svårt att komma ner i varv och så det blir ju mycket att man spelar upp bilder i huvudet och försöker njuta så mycket av stunden, så man vill ju nästan inte somna heller. Kändes det inte extra skönt att det var ett sånt snyggt mål också? Det är ingen som kan säga att det där var något slumpmål liksom. Nej, det är klart att det finns en tanke bakom målet och jag tycker att det är en väldigt bra omställning och Koster gör ju en fantastisk prestation innan och det är en jättebra passning, så nej, men ett bra mål och var egentligen bara för mig att löpa på det, men väldigt skönt att löpningen sitter. Var det en stor lättnad med tanke på hur lång tid det har gått utan att det blir några mål i landslaget? Ja, väldigt stor lättnad. Det betyder mycket för mig igår att få göra det målet och bra för självförtroendet också att det har gett mig väldigt mycket energi och jag hoppas att det blir någonting som jag kan ta med mig, men det viktigaste är ju såklart den vinsten som vi får med oss igår och den som slår det högst såklart, men sen är det ju svårt att komma ifrån att det är fantastiskt roligt att få göra mål. Har det varit en tuff tid utan målen? Blir man stressad av det? Det är klart att det finns en viss frustration i man vill som forward alltid försöka göra poäng och vara framför mål där målen görs och nu var det länge sedan jag gjorde mål. Det är klart att man blir frustrerad och man vill så mycket ändra på det, men nu har det tagit ett tag, men det var värt att förvänta på att få göra just det här. Och att du får fortsatt förtroendet att Peter Ederson verkligen vet vad han har i dig. Hur skönt känns det då för självförtroendet? Men det förtroendet har ju såklart betytt jättemycket och jag har ju bara försökt att prestera så bra som möjligt och nu har jag inte fått utdelning i form av mål, men det känns väldigt kul att Peter har fortsatt att tro på mig och så det är jag ju såklart väldigt glad och tacksam för. Och att man fick se dig göra ett mål som var typiskt sånt Stina-mål där du direkt på och utan att tänka efter, du bara kör. Då fick man tillbaka en känsla som att det är där man vill ha dig. Ja, det är lite den spelaren jag vill vara. Gå mycket rakt på mål och vara precis de löpningarna framför mål och gå mycket i djupled och inte hinna tänka så mycket i avslutsdelen utan bara men rakt på mål och så det var skönt att det äntligen kom ett sånt mål igår. Och Kosovare Asllani sa att hon hade sagt till dig innan att det är du som ska göra mål idag. Ja, men hon kom fram efter frukost och sa att jag tror att du gör mål idag. Och
det är klart att det skapar någonting i huvudet och tankarna börjar ju gå lite. Så det är men kul med det förtroendet såklart att hon kommer fram och säger så som hon gör. Så ja. Det kommer bli jättejobbigt. Nu måste du liksom få den från henne få cirkulera runt henne inför varje match och vänta på att hon ska liksom... Ja, jag får väl gå och hoppas på att hon ska gå och pika lite igen. Och nu väntar Tyskland. Ett Tyskland som Sverige har så svårt med. Varför? Jättesvårt att säga såklart. Det är ett otroligt bra lag som har varit på absolut högsta nivå i flera år och lyckas nästan alltid ta sig långt i mästerskap. Så det är ett starkt lag som vi ställs mot. Men någonstans så tror jag väldigt mycket på det här laget och det som vi håller på med. Och det är någonting som jag tycker att vi ska ta med oss och även få självförtroende från den här matchen. Att vi får med oss ett bra resultat men också en bra prestation. Och en bra laginsats men ta med oss det in i matchen och tro på att vi verkligen kan vinna den här matchen. För det tror jag genuint att vi kan. För blir det kanske nästan avgörande, så just inställning och det mentala i en sån här match? Ja, absolut. Och nu är det ju... Tyskland har ju varit en jobbig motståndare för oss och jag tror att vi får försöka att inte tänka så mycket... försöka koppla bort det här mentala som vi har mot Tyskland och lita på det som vi jobbar på nu. Och du har fått mer smak förstås. Du kommer göra fler mål. Såklart att man hoppas det. Men det hade varit otroligt roligt att få vinna den här matchen som kommer. Och den blir väldigt viktig för oss. Ett steg på vägen. Jakobsson. Aslan i straffområdet liksom Blackstenius. Det är faktiskt Rolfö också nu. Jakobsson med den individuella manövern. Där är Fridolina Rolfö. Jätterädd gör skjut. Och returen är mål på! Returen gör Stina Blackstenius mål på! Vilken nick av Rolfö som tvingar Schult till att agera kraftfullt. Och Stina Blackstenius utnyttjar returen och rycker upp bollen i nättaket. Och Schult är ilsken. Tyskarna vill titta på TV. Gerhardsson säger starta spel. Sverige leder med 2-1 i öppningen av andra halvlek. Stina, vi pratade efter förra matchen om att du skulle få det här självförtroendet nu som skulle göra dig ostoppbar. Och ett mål till blev det. Ja, otroligt skönt såklart. Det känns ju fantastiskt att kunna stå här och att vi har vunnit den här matchen och klara för VM-semifinal. Det är svårt att sätta ord på det just nu. Du sprang några meter du? Ja, mycket möjligt. Det har vi nog alla gjort i laget idag. Och det här gör vi verkligen tillsammans. Jag är så glad att få vara en del av det här. Varför är ni här? Varför står ni nu inför en semifinal? Jag tycker verkligen att det finns någonting i det här laget. Jag har hela tiden haft en känsla för att vi ska kunna lyckas göra det här tillsammans. Med ett bra ledarteam och fantastiskt duktiga fotbollsspelare så har vi lyckats få ihop det väldigt bra. Och, det är svårt att beskriva. Var det en taktiskt perfekt genomförd match tycker du? Men jag tycker faktiskt att vi får matchen dit vi vill. Det är klart att vi får lite tuff start med målet som kommer, men en ganska snabb kvittering och därefter tycker jag att vi jobbar oss in i matchen otroligt bra och känns ändå som att vi har ganska bra kontroll under matchen. OS, semifinal, nu väntar Holland. Alltså det är mycket som händer just den här kvällen. Ja, men den här matchen betyder ju otroligt mycket för oss och en VM-semifinal är ju såklart otroligt stort, men att vi har ett OS att se fram emot nästa sommar också, det betyder ju jättemycket. Så mycket på en och samma gång idag. Hur högt värderar du den här kvällen? Otroligt högt såklart. Det kommer vara mycket känslor nu. Hur gick det att somna igår då? Men det var ju svårt att komma till ro igår. Det var väldigt mycket känslor och klart att man var glad över den här vinsten och allt som hände igår, så det var svårt att komma till ro, det var det verkligen. Men några timmars sömn, det har vi fått. Är du på gång nu på riktigt? Är du liksom tillbaka i den känsla som du vill vara i? Det är alltid svårt att säga. Det är ju match till match, men jag tycker någonstans efter den kanske lite tuffare inledningen som jag hade i mästerskapet att jag har försökt att växa in i den här turneringen hela tiden och det målet mot Kanada var ju på något sätt viktigt för mig och bara att få ta med sig självförtroende från den matchen och sen är det de här matcherna man verkligen älskar att spela och man njuter egentligen av varje stund, så det är
Kosovare Asllani sa till dig att du skulle göra mål mot Kanada. Sa hon någonting inför den här matchen också eller litade du på din egen instinkt? Nej, det var väl ingenting innan den här matchen, men det var ju lite roligt att höra att hon hade gått fram till Sofia igår och sagt att hon skulle göra mål. Så ja, det blev ju en grej efter det, att det verkar som att Kosse vet. Kosse är Saida liksom, hon har något som vi andra inte har helt enkelt. Ja, men tydligen så, men det var väl kul att hon återigen hade rätt. Får bara se vad som händer nästa match här nu, om hon får någon känsla. Alla kommer att vara bästis med Kosse nu. Ja. Och tankar framåt nu då? Nu väntar Nederländerna. För det första, hur mycket har du hunnit sett dem så här långt? Inte mycket alls faktiskt, utan fokuset har ju legat på våra matcher och våra motståndare hela tiden, och sen de andra grupperna har man inte haft så mycket bra koll på. Men vi har ju såklart sett deras resultat, och vi vet lite vilket lag de är sen tidigare och vilka spelare de har, så hyfsat bra koll har man ju ändå på vilket lag de är och vilken utveckling de har haft de senaste åren. Är regerande Europamästare och har gjort ett bra VM hittills, så ja, men ett otroligt starkt lag med väldigt många individuella skickliga spelare. Vad skulle du säga är deras styrkor eller deras främsta vapen? Nu har jag inte analyserat jättemycket och vet inte så, men skulle väl säga att deras offensiv är framförallt deras styrka. De har många offensiva krafter i laget. Hur minns du matchen för 2 år sedan då, mot just Nederländerna? Det var en tuff match för oss och ett otroligt starkt Holland som vi mötte då. Och sen att vi förlorade den matchen, det ger ju oss en känsla av revansch. En möjlighet för oss att få göra en betydligt mycket bättre match än vad vi gjorde senast och också gottgöra den här förlusten som vi fick. Att man har slagit ett Tyskland, gör det att man känner att ett Nederländerna inte blir några problem? Jag tycker ändå att vi ska ta med oss att vi har gjort två bra matcher mot ett starkt Kanada och ett väldigt bra Tyskland som vi har haft problem med under väldigt många år. Så nu känner jag väl verkligen att allt är möjligt och att vi ska se möjligheterna och kunna vinna mot Holland, för de finns. Och bara vi vågar tro på det på det samma sätt som vi har gjort hittills så ska det kunna gå vägen. Vi vill fortfarande ha mer av det här mästerskapet och än så länge är vi inte klara. Och det är exakt samma resultat när vi nu konstaterar att Sverige är den 3:e bästa nationen i världen. Det känns på något sätt skönt och lite rörande att säga det faktiskt. 2015 är det Karl-Erik Nilsson också, den svenska fotbollshövdingen också, som finns med där uppe, och Stefan Löfven finns där nere också. De som har bronsen den här matchen 2015 är då Hedvig Lindahl. Det är så säkert för att de ska inte orka röra sig något mer, men de orkar mer även nu. Här står de ganska lugn och kapten. I TV4 alltså, 17:50 är det som... Ja, vi ser de rutinerade spelarna längst fram i bussen och här är lite längre... Vad VM betytt för dig? Otroligt mycket såklart. Mitt första VM och att få göra det tillsammans med det här laget och leda teamet och att det avslutas på det här sättet är ju helt fantastiskt såklart. Så nej, men det kunde nästan inte blivit bättre. Du hade ju en speciell resa, du fått lämna eller valt att lämna Frankrike på lite olika sätt om man säger så, minst sagt. Hur har den här resan varit för dig? Nej, men som jag har sagt tidigare så har det varit en utmaning för mig att vara i Frankrike och målet var ju verkligen att komma hem och försöka och börja om på något sätt och förbereda sig så bra som möjligt inför det här mästerskapet och fått otroligt bra hjälp och otroligt kul att stå här och känna att det ändå gav mig någonting. Härligt! Lämna Montpellier, komma till Sverige, Linköping och starta om igen och lämna Nice då lite, några mil emellan Montpellier och Nice och komma med den här medaljen. Du kom in i en matchsvit där målen uteblev, men efter drygt 12 matcher så lossnade mot Kanada. Det kommer här så alla får se det. Du får jättegärna ta oss igenom det här. Jag vet inte om jag kan säga så mycket mer än att den är otroligt
otroligt bra passning. Det är en absolut världsklass på den passningen. Så det var inte mycket mer för mig att göra, försöka vara först på bollen, och det lyckas jag väl på något sätt att vara. Så kan det låta när man gör mål i ett världsmästerskap. Världsklass på passningen. Vi är rätt nöjda med din avslutning också. Du, Stina, men vad betydde målet för dig? För mig betyder det väldigt mycket, inte bara att få göra det i en sån match, utan också med tanke på att det var väldigt länge sedan som jag hade gjort mål i landslaget senast. Och, det gav mig otroligt mycket energi och också ett självförtroende som jag behövde vidare i turneringen. Så viktigt på väldigt många olika sätt, men framförallt väldigt kul och att vi fick fortsätta turneringen. Underbart, vi blickar fram mot ett EM-kval. Det är väl Slovakien i oktober, har jag för mig, som är närmsta uppgift. Mycket stort att se er på scenen tillsammans med målskytten som avgjorde mot Kanada, Stina Blackstenius.